Jag heter Aydin Gurda och jag jobbar som boendeutvecklare här på Boverskontoret i Vivalla. Vi pratade vid något tillfälle om jättestor arbetslöshet i Vivalla och då kom vi på idén att vi ska försöka hjälpa de här ungdomarna med att komma in på arbetsmarknaden. Och det var då vi skapade de här tjänsterna. Jag heter Faria Adam och jag är 19 år. Jag bor inom Öbo och jag bor i Vivalla. Det här har jag bott i 3 år. Jag tyckte att det lät väldigt intressant. Jag sökte först förra året, då gick jag i skolan och sökte igen och då fick jag det. Ungdomstjänst är ett koncept som vi testade förra året och det handlar om att vi tar in 4 Vivalla ungdomar hos oss som jobbar under 2 månader. När de är här så börjar de med att bekanta sig med oss första 2 veckor. Efter det så tillbringar de det mesta av tiden ute i vår kundtjänst och hjälper till. Samtidigt så bokar vi en hel del prova på, där de får prova på att jobba hos våra snickare och rörmokare och på kundcenter och så vidare. Så de får testa på nästan hela företaget. Mitt namn är Mohammed Hussein. Jag jobbar som en kundvärd i distrikts Vivalla Barombackarna. De får arbetslivserfarenhet, referenser ifall de ska söka vidare, ett sätt att lära känna oss. Jag gör väldigt mycket, som till exempel att stå i kundtjänsten med Mohammed. Och då får jag ta emot hyresgäster med olika ärenden, som till exempel nyckelhantering, felanmälningar, alltså allt mellan himmel och jord. Syftet är som sagt att hjälpa ungdomar in på arbetsmarknaden. Det är huvudsyftet. Sen finns det flera andra syften. En av dem är också att vi öppnar upp oss som företag för ungdomar. För vi vet att ungdomar vet inte så mycket om oss. Sen passar vi på också och utbildar dem under tiden så de har mycket större chans att få sommarjobb hos oss. Så det är flera olika syften. Det här är ett sätt för oss att förbereda ambassadörer och sprida över vad allt gott vi gör. Jag lärt mig väldigt mycket. Jag visste inte de sakerna som jag vet nu. Min uppfattning har typ ändrats. Nu vet jag att Öbo är ju en stor liksom, företag. Jag visste inte heller att de jobbar med att förebygga sophantering. Det finns så mycket mer som man inte vet om Öbo som man får veta när man har jobbat som ungdomstrainee. Vi träffade de här 4 ungdomstrainee som vi hade förra året och de fick helt anonymt svara på en rad frågor. Bilden som om oss som företag innan de började som ungdomstrainee. På en betygsskala från 1 till 10 så fick vi betyg 2 4, 1 5 och 1 2. Så det är ganska neutralt och i ett fall ganska negativt bild av oss som en ungdomstjänig hade. Men efter ungdomstjänigperioden så fick vi 3 10 och 1 9. Så det var jätteroligt att de uppskattade och förändrade sin bild av oss på den tiden.